Hej, jag heter Johan Falk, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte visa dig ett fiffigt knep om du använder Google Mail, alltså Gmail. Så att du kan maila många personer på en gång på ett fiffigt sätt. Till exempel en hel klass eller en lärargrupp eller någonting sånt. Det kommer se ut så här när du har fixat i ordning det. Går in här på skriv. Och sen så har jag gjort i ordning till exempel BFL-grupp som jag har. BFL kan jag börja skriva. Det står här BFL-gruppen. Väljer jag den så dyker upp massa adresser på en gång. Vi kan ta bort dem. Jag har en annan matte 2B kan jag välja så får jag upp massa adresser på en gång. Då tänker jag förstås, shit, hur går det här till? Hur kan jag göra samma sak själv? Och det är enkelt. Man gör så här nämligen att man går till sina kontakter. De göms här under nu för tiden så man får klicka här. Och här kanske det står kontakter, annars får du klicka på mer och leta upp dem. Kontakter. Och det verkar kanske avancerat, men det är faktiskt ganska enkelt. Och det är kul det, när saker är enkla. Här kan man göra kontaktgrupper. Jag har gjort några stycken. Och du kan skapa en ny grupp genom att klicka på ny grupp här nere. Blöpp. Och den får heta exempelgrupp. Okej. Okay. Då har jag skapat en exempelgrupp. Var har vi den nu då? Där har vi den. Då går jag in i den. Klick. Och sen kan jag börja lägga till folk här. Om vi har Lars Glimbert till exempel kan vi lägga till honom och vi kan lägga till ja, folk som du har adresser till. Kan du bara skriva in massa personer här, vi tar en person till. Vem har vi? Vi har Jeanette Fry till exempel, vi har Mårten Bergström och grejer. Så där. Lägg till, klart. Då dyker de upp här och du kan markera och plocka bort folk om du vill det sådär. Men liksom här. Då har du en kontaktgrupp som innehåller ett antal personer. Om du går tillbaka till din mail nu, klick, så kommer det här faktiskt inte fungera riktigt än. Man måste ladda om sidan och det är lite lurigt. Men jag skriver här nu, då jag skriver exempelgrupp så dyker inte upp någonting. Slänger den. Laddar jag om sidan, då kollar den av liksom kontakter och sånt där igen. Så väljer jag skriv exempelgrupp. Så kan jag välja den, så kan jag maila alla dem på en gång. Ganska fiffigt. Ännu fiffigare är att du kan använda precis samma knep när du delar dokument i Google Drive. Men det tänker jag inte visa i den här videon. Så, det var dagens tips. Hoppas du finner det användbart. Vi ses en annan gång. Hej då!